Rögle J20 får in en tung förstärkning inför kommande säsong och Rögles organisation blir en Samuel Jonsson rikare när den 18-årige målvaktstalangen Samuel Jonsson ansluter från Brynäs. Efter att ha genomfört ett par provträningar under våren var 18-åringen på plats i Ängelholm för första gången som Rögle-spelare under måndagen. Ja, men det var bra. Det var ett tag sedan jag var på isen faktiskt. Att, det var lite nya grejer också hade jag på mig. Så att, men det var kul, det var riktigt roligt. Vad är dina första intryck av klubben så här första tiden? Ja, det blir tredje gången jag varit här nu och fått ett jättebra första intryck. Liksom. Det känns, jag menar, alla liksom är väldigt seriösa och allt har liksom en mening och det finns en röd tråd genom hela föreningen också. Så att, det känns skitbra. Du kommer hit från Brynäs som sista års junior. Hur kommer det sig att du valde att byta klubb? Ja, men jag känner väl att Rögle har någonting riktigt bra på G och haft det nu några år. Och jag känner väl att jag vill vara med på den resan nu, så att, ja, det är nog därför. Du har spelat i Brynäs organisation väldigt länge. Kan du berätta lite om din hockeybakgrund? Ja, jag började spela i Strömsbro fram till U15 som är min moderklubb. Då. Och sen U16 blev det. Brynäs har varit där 4 säsonger nu. Ja, så att, nu är det Rögle. Så att. Hur skulle du vilja beskriva dig som målvakt? Vilken sorts målvakt är du? Ja, jag är en ganska stor hybridmålvakt som är ganska konsekvent i mitt spel och hyfsat atletisk också. Så. Hans första dag som Rögle-spelare bestod av ett lättare ispass på förmiddagen och därefter fystester under eftermiddagen. 18-åringen lovordas redan nu av sin nya målvaktstränare Simon Nilsson. Nej, men han fyller ju vårat sätt som vi vill att målvakterna ska spela på. Och, nej, men han fyller de kriterierna och vi tycker att han är en jättebra karaktär. Bra lagspelare och kommer vara jättebra i gruppen. Jag har fått hänga med målvaktstränare Simon här. Vad är din första känsla där med ert samarbete? Ja, men jättebra verkligen. Simon är skitduktig och ja, tycker verkligen om hur han jobbar med målvakterna, så att, ja, det känns riktigt bra. Ja, och du är ju sista års junior nu som sagt. Vad är dina mål med den här säsongen som kommer här nu? Ja, men det är såklart att få spela så mycket liksom i 20 och målet är väl alltid guld såklart, men spela så mycket som möjligt och kanske vara med och tävla lite om en lagsplats också liksom.